bara tacka på dig. Ska du visa lite så här? Ska du kila så här? Stadigt. Han sitter och moppar värna jättekund på. Han sitter och sitter och sitter. Spänna och börja tänka på stadigt. Sån logistiken för att det ska stämma. Nej, det är hon först och sen är jag. Så här. Okej, jag ska ta det här.